Det är väldigt mycket snack om ISK-beskattning just nu. Jag tänkte att vi skulle ta en liten stund bara och reflektera över hur skatten beräknas och vad kan eventuellt bli de långsiktiga effekterna av att bara räntan går upp? Och vad händer då med beskattningen? Om vi börjar med sådär, hur funkar ISK-skatten nu igen? Jo, det första steget är att räkna ut vad är värdet på din portfölj över året? Det man gör mer konkret är att kolla i början av varje kvartal, plussar ihop de fyra, delar på fyra. Och sen då plus alla insättningar genom året. Så vi, vi tar ett exempel. Vi hade 10 000 genom året då, det vill säga att det är genomsnittet. Och sen har du stoppat in en 100-lapp varje månad. Då är det 1200. Tillsammans blir det här portföljvärdet 11 200. Nästa steg, du är att multiplicera med statslåneräntan sista november året innan. Det är den som ligger till bas för hur skatten ska beräknas. Där har det gjort sig lite förändringar genom året och nu är den då statslåneräntan plus en procentenhet. Men som lägst då 1,25%. Och just nu är den ju lägre än så. Så då är det 1,25%. procent. Tar vi då 11 200 gånger 1,25%. Där har du schablonunderlaget. Och sen sista, vad faktiskt skatten blir. Den är genom att du tar det schablonunderlaget med 30% kapitalbeskattningen. Summa summarum 42 kronor för den här portföljen då på ungefär 11 200. Så beräknas ISK-skatten så som det ser ut just nu. Det som är rörligt är med andra ord, vad händer med räntan framöver? För den här räknas ju om då sista november varje år. Och vi bara leker med tanken att räntan går upp. Vi har 3% i statslåneränta istället. Ja, då blir skatteunderlaget 3,36. Skulle det istället vara 5% då blir det 560. Och så ser vi här nere hur skattekonsekvensen blir. Det blir 101 kronor eller 168. Det låter ju som ganska små summor i sammanhanget. Och det är ju en liten procent där av statslåneräntan förstår man ju. Men man får komma ihåg att det här är en skatt som betalas varje år. En intressant tanke då är ju vad som händer om den här nu statslåneräntan går upp. Vi tar ett exempel. Det här är en liten stökig bild, men jag ska förklara den. Här har vi då en individ som startar med 1000 kronor, eller 10 000 och sen månadssparar en hundralapp varje månad. Och så gör man det här över 20 års tid. Det är något förenklat exempel hur skatten funkar, men den statuerar ett ganska bra, tydligt pedagogiskt exempel vad som händer. Och den här personen då får 7% i avkastning. Det är ungefär vad börsen har gett. Eh, mer eller mindre, men vi räknar med 7%. Här. Och total avkastning över den här tiden det kommer att vara 53 891 kronor. Och det man har stoppat in, de här 10 000 plus en hundralapp varje månad, det uppgår till 34 000. Totalt har alltså portföljen vuxit sig till 89, eller 88 000 ungefär. Det intressanta här blir, vad är skatten? Och då har jag räknat med här att skatten kommer att gå upp, alltså av sig självt. Ingen kommer att höja skatten utan av bara naturlig effekt av att ränteläget går upp så kommer ju det höja skatten på ISK. Så de första fem åren då är den här 1,25% och sen år 60 10 så hinner den där stiga upp till 3% och År 10-15 då har den hunnit kliva upp till 5% och sen de sista fem åren är den 6%. Det här är alltså vad som kommer att hända under de här 20 åren. Nu kanske någon säger att Oj, 6% i statslåneränta, är inte det ganska högt? Kolla vad den var för 20 år sedan, så var den närmare 5-6%. Vad som händer framöver, det är fortfarande ovist, Det är i framtiden. Men om vi bara leker med tanken att räntan kommer att utvecklas i den här riktningen. Då ser vi här vad ungefär, det här är som sagt lite förenklat, men ungefär vad skattekostnaden blir per år. Plussar man ihop alla de här skatteinbetalningarna så blir det ungefär då 14 500. Sätter man det i relation till avkastningen så har du då en skatt på avkastningen på ungefär 27%. Värt att jämföra med hur beskattning på ett depåkonto då funkar. Det är där 30% beskattning på reavinsten. Så här är det ändå en ganska så ordentlig skatt det kommer uppgå till. Konsekvensen är just för att räntan har blivit så mycket högre. Givet de här då villkoren där man nu plussar på en procentenhet på just statslåneräntan. Och det är 7% vi har räknat med. Någon kanske säger att det är lågt, men om nu räntan ska upp då kan ju det påverka just hur börsens avkastning rör sig. Tar vi till och med och räknar med 5% i avkastning, som ett exempel då över de här 20 åren, i genomsnittlig årlig avkastning. Då är det här som blir eh, beräkningen. Du har ju ett lägre värde, du kommer också att betala en lägre skatt, för du har ju ett lägre värde på portföljen genom åren. Men den effektiva skatten i relation till avkastning kommer nu uppgå till 37% vilket då alltså är mer än kapitalbeskattningen på en vanlig depå. Vad ska man tänka här då? Är det alarmerande? Borde man inte spara på ISK eller kapitalförsäkring? Nej, det är lugnt. Än så länge är ju räntan fortfarande på ganska låga nivåer. Men det här är vad som skulle hända med ISK och kapitalförsäkring den dagen räntan faktiskt stiger. Givet att vi har de villkoren vi har just nu. Så att bara faktumet att räntan stiger gör ju att skatten kommer att höjas en del på sparandet. Där och då, när det faktiskt sker, då kanske man får ta och fundera på om det fortsatt långsiktigt är värt att spara sitt kapital i ISK eller kapitalförsäkring. Så några avslutande tankar. Skatten på ISK, ja den betalas ju varje år oavsett om portföljen ökar eller minskar i värde. Nu har vi haft ganska många år där den faktiskt har ökat då. Men som bekant, börsen kan ju också gå ner. Och Vi har just det på punkt två, haft ganska många år där räntorna har gått ner och börsen har gått upp. Lite som en konsekvens av att räntorna faktiskt har gått ner. Säg att vi nu står inför ett scenario där räntorna på sikt kommer att börja stiga. Kanske börsen kan hänga med uppåt ändå, men just stigande räntor kan ju göra, eller kommer att göra att skatten faktiskt blir högre. Och sen får man komma ihåg att skatten det ger ju en negativ ränta på ränta effekt på vårt sparande. Sen är ju det, poängen med skatten att ta en del av kapitalvinsten men likväl för spararen så upplevs det och blir det en negativ ränta på ränta effekt. Den växer alltså negativt ju större din portfölj blir. Och sen får man komma ihåg att ISK kapitalförsäkring är ju idag de enda alternativen för att just spara privat till sin pension eller till sin bostad eller bostad framöver. Det är de enda kontona där du kan investera i aktier och fonder och, och göra detta då med anledningen av privat pension eller bostadssparande. Tidigare har vi haft subventionerande konton specifikt för privat pension men de är ju numera borttagna eller åtminstone skattesubventionen. Och det här har ju varit lite avsikten med ISK, att vara just det kontot där man ska kunna investera och spara till sin pension. Och sen sist men inte minst, nu har vi redan sedan 2012 där ISK infördes haft två gånger där villkoren har ändrats. Och nu pratar man då om att eventuellt ändra det en tredje gång. Det sänder ju tyvärr lite missvisande signaler för vad man ska förväntar sig för villkor i sitt långsiktiga sparande. Om det då konstant kan förändras. Svårt att ta långsiktiga beslut på det. Det är några tankar kring hur beskattning av ISK funkar, vad det får för effekter och inte minst om nu bara räntan går upp. Vilken ökad skatteeffekt det har på just ISK. Nu är det ingenting alarmerande här och nu, för räntan är fortfarande ganska låg. Men väl värt att tänka på den dagen eventuellt räntan blir högre.